Det löser sig på något sätt. Så finner jag Karina, vet du, som bor uppe i Dalarna eller? Ja, ja, det gjorde Björling. Hon. Ja. Är det det? Karina Björling? Ja, Karina Björk Björling, va? Ja, jag får ju aldrig Karina Björgesson. Ja, just det. Hon ödlar ju beinet sitt. Ja, just det. Ja, så hon brukar sin egen hand, vet du. Jag tänkte bruka ner att tispesinne på den. Jaha! Men så ödlar hon drack akillesen. Ja, jag vet inte om jag skulle ju ut och kvällsfodra och ja. Det gick av. Ja, det var ett klassiskt. Ja. Jag fick bara en mening att hon... Att det beror om hon hade brukt sin egen hand eller att alltså, hon... Jaha, där hennes. Hade du kunnat handla? Ja. Tror du att hon hade ja. Ja, ja, men det är klart hon gör det. Det är så lätt. Men Karina Björk, hon körde bara... Hon parade bara en gång. Kom ner och så drog hem igen. Hon gjorde det. Hon har ju långt upp. Ja, hon bor långt upp. Utanför... Ja, Borlänge är det. Var det 8 timmes